Manpower-Telia Jobbstart. Manpower-Telia Jobbstart ägs till 51% av Manpower och 49% av Telia AB. Vi startade vår verksamhet april 2009. Och vi har kort och gott ett syfte att sänka kostnaderna för Södertälje kommun genom att förse de långtidsarbetslösa försörjningsstödstagarna jobb bort från egen, eller till egen försörjning. Och även nyanlända ska komma ut till egen försörjning. I dagsläget så har vi förmedlat 303 stycken av våra deltagare till egen försörjning. Jag tänkte gå in lite grann på mer hur vi gör då, eller hur coacherna och kompetensförmedlarna jobbar. Vi tar in mellan 40 och 60 personer varje månad. Vi jobbar med dem i 6 månader. Vi ringer i en klocka. Jag vet inte om ni hörde, den ringde faktiskt ganska lägligt här för en halvtimme sedan. Den hörs. Så att när det kommer in en anställning så ringer kompetensförmedlarna i klockan. Och alla applåderar. Men hon är den som öppnar dörren till jobben helt enkelt. Hon hittar arbetsgivare med ett anställningsbehov. Och anställningsbehovet är ju jätteviktigt. Hon tränar deltagaren inför intervjun. Hon följer med på intervjun. Hon följer upp efter intervjun på den korta praktiken. När det har blivit jobb. Efter en månad. Efter 6 månader och så vidare. Jag brukar säga till deltagarna att Manpower-Telia Jobbstart är en studsmatta. Det är ingen kurs. Du kommer hit. Du studsar in. Och sen ska du studsa rätt. Jag ska börja renovera med företag heter SH Bygg AB. Renovera i stolt kung i Stockholm. Det du säger är att du har fått jobb på ett företag, ett byggföretag som just nu har fått ett arbete att renovera slottet. Och för att avsluta det här så skulle jag vilja säga att motivation, det är nyckeln till att förverkliga alla mål. Och motivationen, det är ju någonting som kommer ifrån människors inre. Och därför är det så otroligt viktigt att vi skapar en miljö där det inre och sanningen, alltså det människor verkligen tänker, det de verkligen känner, det de verkligen tycker, kan komma fram. För det är bara ifrån dem som vi kan gå vidare. Vi täljer till mig! Skulle vi vara från Stockholm här? Ja. En. Någon från Södertälje? Ett par stycken. Ring mig och beställ tjänster. Vi täljer till mig. Och nu ska jag berätta varför ni ska göra det. Vi finns till för 2 grupper. Framförallt finns vi till för personer mellan 18 och 24 i Södertälje. Som söker jobb. De kommer till Telia Tillväxt från Arbetsförmedlingen och erbjuds jobb i Telia Tillväxt. Arbetsförmedlingen som intervjuar och rekommenderar till Telia Tillväxt. Vi träffar dem, kollar vad de förstår vad det är för jobb. Vill de jobba hos oss? Vill de det så blir de erbjudna jobb hos oss. Det är extremt viktigt för oss. För då kan vi erbjuda lön från dag 1. Och det får man när man kommer in i Telia Tillväxt. Man får ett avtalsenlig lön. Och man får möjlighet att lära sig rutinerna. Och hur det funkar på riktiga jobb. När det funkar så börjar vi att matcha ut dem till företag och organisationer som behöver bra arbetskraft. Så vi finns till för personer mellan 18 och 24 som söker jobb. Och vi finns till för företag som behöver bra arbetskraft. Här ger vi dem en enkel, flexibel, prisvärd, pålitlig möjlighet att testa ny personal. Förhoppningen är hela tiden att man ska få fasta jobb på de här ställena. Men även om man inte får det så får man den här viktiga erfarenheten. För att kunna söka andra jobb och för att kunna få fasta jobb. Målet med Telia Tillväxt är att halvera ungdomsarbetslösheten i Södertälje på 3 år. Vi har nu idag 56 anställda. Vi tar in 10 till på måndag. Så vi kommer ha 66 anställda konsulter. Mm. Idag är jag uthyrd till Telia Återvinning. Där jag ska vara arbetsledare för kommunens sommarjobbare som kommer vara där under sommaren. Ja, jag ska avsluta den här utbildningen till återvinning då. Sen i september så kommer jag anställas på Scandic Hotel i Stockholm som vaktmästare där. Vi blev presenterade den här idén för ungefär, jag tror drygt ett år sedan nu.
och tyckte att den var otroligt spännande. Och sen så tyckte vi också att det här att man såg det här som en möjlighet från början och inte som ett problem. Det har vi ju vetat om allihopa, att, att vi har haft en hög arbetslös, ungdomsarbetslöshet, inte bara i Södertälje. Men att man såg det som en möjlighet, och så gjorde man den här bolagsformen då, som vi är vana att jobba i. Så man verkligen får det här långsiktiga engagemanget med en styrelse och ett lönsamhetsperspektiv och allt det här. Vi började med, kommer jag första vara en tjej till vår marina verksamhet då, som expanderar ganska kraftigt. Och hon lyckades jättebra, och då var det en ganska mansdominerad arbetsplats som hon hamnade på. Så då tänkte vi, då tar vi in ytterligare några tjejer som nu jobbar på ett dotterbolag till oss då, som heter Marinkoppen. Vi har väldigt positiva erfarenheter från det här och tycker det är jättekul att få vara med och utveckla det här konceptet som vi gärna då ser blir nationellt då, såklart, och inte bara här i Södertälje. Hade det här funnits på fler ställen än Södertälje, så ingen hade varit gladare än vi. Då är ni välkomna till den gruppen som vi föreslår, det är ju Tälje P. Anders Lago hade ju en idé hur man skulle kunna göra någonting med det här, bilda ett bolag och bygga bostäder med det finns så mycket folk som är arbetslösa och det finns inga bostäder. Kan man inte göra någonting på det här? Den är att det i huvudsak ska bygga med personer som står utanför arbetsmarknaden. Men det har ju varit så vad jag har förstått då. Så att från att komma ifrån sitt hemland och vara direktörer, så får de gå ut med najtången och hammaren nu då. Men vad gör man inte? Det är mycket mer jobb för vår arbetsledning också att kolla att det funkar. Just de här två kan känna sig lugna för det. För det första kan de språk och för andra är de jävligt duktiga. Vi bidrar med det här projektet med att dels så får killarna jobb, dels så bygger vi bostäder och sen så utbildar vi också. Så ja, det är en utbildning. Ja. 100% det blir de ju först när vi kan skicka dem till NCC. Här har ni en bra gubbe. Då ska ju den gubben kunna klara sig. Jag var arbetslös, jobbsökande. Sen jag fick det här jobbet, det var jättekul och jag blev jätteglad för det här jobbet. Men förut det var mår dåligt när jag var arbetslös. Men vad är den största skillnaden mot att jobba, om man säger, ni kommer från Irak, vad är den största skillnaden där och här då? Säkerhet.